Film, ja, det är en viktig komponent i vår marknadsföringsmix. Nätet och sociala medier är kanaler där film är det klart bästa alternativet att visa fördelarna med våra spackelautomater och hörnskyddssystem. Vi använder naturligtvis även film vid mässor och i olika kundmöten och som instruktionsfilmer. Med ett väl förberett manus så blir produktionskostnaden försumbar jämfört med nyttan. Så jag säger bara lycka till med er egen film. Och vill ni veta mer om oss så är ni välkomna in på vagmaterial.se.